Jag drar den CV. Backside. Ja, måste köra. Ja, det är det. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu för att... Nej, CV är typ backside. Jag kan inte alltså, gå tillbaka till Game of Legion liksom. Det är sjukt för jag lämnade ju verkligen dem för att sent, men ja, sorry Twinkie. För att spela minst 6 turneringar. En lok och eventuellt mer liksom. Och kanske blir en femte liksom. Men sen så kommer Dennis tillbaka efter 2 liksom. Och då jag kommer de har lite faktiskt. Kolla bara flash mitt. Jag har 2 stycken. Vill du ha early eller ska jag bara vänta? Jag går från